Ja, kära vänner i Missionskyrkan i Edsbyn. Guds frid, kära vänner. Vi kommer faktiskt ihåg väl de här cykelmissionärstanterna. Ja, det var nästan så att det blev cykelmissionen där. Precis. I er församling, kära vänner. Och vi skulle vilja säga till er, kära vänner, har ni möjlighet att komma med något i sommar, så häng på upp till, vi ska till Ångermanland och Västerbotten, Norrbotten och Lappland. Så hela sommaren från 1 maj till fram till september. Vi fortsätter att se till så att vårt folk får Guds ord. Vi tror att det är hög tid att göra allt vi kan och se till att man i varje hem har Guds ord. Och härliga vittnesbörd om vad Gud gör idag. Och sen är det så att den första lastbilen kommer här i mitten av april. Vi har 5 trailer, alltså fullt med biblar, som ska gå upp till Norrland här i sommar. Så det är tillsammans 325 000 Boken om hopp och 40 000 för barnen. Boken om hopp för barnen. Plus 4 000 barnbiblar som är översatta till samiska. Nordsamiska, ja. Just det. Så vi skulle vilja fråga er om ni vill vara med och så in i detta. Vi behöver lite hjälp upp i Norrland. Vissa platser som det inte finns några församlingar. Vi vill nå varenda brevlåda, ja. Varenda hem. Så vi ser fram emot den här sommaren. Be mycket för oss om hälsa och kraft. Mm. Och teamen som kommer. Vi har faktiskt ungdomar som kommer från Tyskland. Och faktiskt pastorer som kommer med, har köpt husvagn och ska åka upp och hjälpa till. Och de ska köra 200 mil upp och 200 mil tillbaks. För att hjälpa till och dela. Wow. Men vi behöver fler arbetare. Behöver. Så är det någon av er där ute som känner att jag skulle vilja vara med och ge ut Guds ord i översta Norrland, så välkommen med. Vi kommer att bo i kapell, leva enkelt och jobba hela dagarna för att få ut Guds ord till vårt folk. Kära vänner, stå med i detta. Be till Herren att vi hinner få ut mycket hopp i bygderna, bland människor som lever i mörker. Kära vänner, det är hög tid att vårt folk får Guds ord på nytt. Norrland, men egentligen i hela vårt land, vänner. Ha det så bra, och så hörs vi senare också. Gud välsigna er. Gud välsigna er. Tack för vad ni redan har gjort. Tack så mycket.